Vi har gjort ännu ett år på den här kanalen. Jag kan inte förstå att vi har tagit oss igenom ännu ett år av vloggar. Där jag har tagit med er på allting, the highs and the lows av mitt liv. Jag försöker förstå varför jag är så fucking trött. Det måste ju vara för att jag har varit social. Ni bara, Alice, sluta tjata om hur introvert du är. Men jag är introvert. Jag har så mycket ångest att jag vill krypa ut ur min egna hud. Men jag har verkligen hållit mig från att gråta hela dagen. Jag har så mycket privata saker i mitt liv som jag absolut inte har tid att känna efter och sörja och känna alls. Jag vill inte att, bara för att jag har lärt mig hur jag behöver göra för att må bra, att jag slutar leva som en 26-åring. Det var som att jag kunde inte skaka av mig min ångest. Alltså jag var hård mot mig själv. Alltså jag är inte ens en människa just nu. Jag mår inte bra. Alltså det gör jag faktiskt inte. Men jag ska vara helt ärlig med att jag är helt slut. Jag har haft en jobbig kväll. Jag kan inte gråta nu. Ibland är det svårt att se sig själv med kärlek och inte kritik. Nu är jag på en plats där jag mår väldigt bra psykiskt. Jag har extremt bra koll på vilka rutiner jag behöver ha för att må så bra jag kan må. Vilka människor jag behöver ha kvar i mitt liv och vilka jag kanske behöver inte ha så nära. Jag har liksom lärt mig vad det är som triggar den här ångesten som kan komma upp och vad jag behöver göra för att ta ansvar i mitt egna välmående. Jag fattar mig själv på ett sätt som gör att jag litar på mig själv och min egen förmåga att jag löser allting. Jag är singel. Så mycket behöver ni veta. Jag njuter så mycket av mina vänskapsrelationer. Jag har så fina vänner. Jag mår så bra. Det bästa med att vlogga måste jag säga är att i slutet på året kunna titta tillbaka på allt som har hänt. Och allt man har varit med om, allt man har tagit sig igenom, allt man har lärt sig. Sånt som man annars glömmer om man inte sätter sig ner och verkligen tittar på det. Så jag tänker att det är det vi ska göra nu. Men vi måste börja från allra början. Det här året börjar ju i Costa Rica. Börjat komma tillbaka till den här livsglädjen som jag helt saknade när jag åkte till Costa Rica. Jag var hjärtkrossad, jag var ledsen. Det fanns inget glow whatsoever. Men efter 2 månader i ett paradis så började jag hitta tillbaka till mig själv. Elle lämnade Costa Rica, Amanda kom och det var första gången jag träffade henne och det sa klick. Oj vad det knakar. Oj, det känns verkligen som att vi har annat. Oh, it makes me miss him. But everything reminds you of him. Oh.
Ja, det är bra ikväll. Jag har börjat äta redan. Va? Skämtar du eller? Det stressar mig. Aj! Aj. Nej, men jag kan inte. Sin bagge. Fuck det här. Skitbra. Nu går vi äter. Och jag är så tacksam för den relationen som jag har med Amanda. Och ingen visste hur det här skulle gå. Alltså det var en risk som vi båda tog när vi sa, vet du vad, vi kör. Så hon hoppade rakt in i mitt liv och gjorde det 10 gånger bättre. Så början på det här året så levde jag mitt bästa liv. Precis så som jag hade drömt om att få starta det här året. Exakt så var det. Jag fick vara i solen, bland palmerna. Jag lärde mig att surfa och blev bättre och bättre och bättre och bättre. Jag köpte min första egna surfbräda. Jag började våga dejta och kände pirr. Och levde mitt bästa liv bland surfkillar och palmer och acai bowls och djungelfester. Och jag hade så kul. Under den här perioden så började jag hitta tillbaka den här självkänslan som jag saknade när jag åkte till Costa Rica. Och sen sista 2 veckorna av min drömresa så kom mina föräldrar och besöker mig. Jag hyr ett superfint hus uppe i bergen och jag får visa dem mitt paradis på jorden. Men sen så åker vi hem och det känns som att våren gick så fort. Det var lite blandade känslor att komma hem för att jag var taggad på vår och att få träffa mina vänner igen som jag inte träffat på flera månader. Men det var samtidigt mycket minnen som var kvar i Stockholm som jag hade lämnat, som kom tillbaka när jag kom hem. Och jag minns att det var lite av en chock, men jag såg till att meditera, jag tog mina promenader, hade min egen tid, tränade mycket med Emil igen, vilket jag hade saknat så mycket. Och sen var det sommar. Jag blinkade och så blev det sommar. Så känns det. Och i början på sommaren så hade jag tackat ja till att vara med på Fångarna på fortet. Och jag trodde aldrig jag skulle vara med om det jag var med om. Men den som känner mig vet att jag är en tävlingsmänniska och det här var inte någonting jag tänkte förlora. Av någon oförklarlig anledning så har jag tackat ja till Fångarna på fortet. Alltså det är det sjukaste jag någonsin har gjort. Så medan jag hade ett regn av kackerlackor som regnade ner på mig. Jag simmade i ketchup och jag kastades med katapult ut över öppet hav, fastbunden i mina fötter. Och vi vann. Det här året har jag ändå vunnit Fångarna på fortet och det, hörni, det ska vi inte kasta under stolen. Det känns som att sommaren är en sån årstid där folk, inklusive jag, förväntar sig att man ska leva sitt bästa och lyckligaste liv. Men den här sommaren var inte det för mig. Och jag har en grej när jag inte mår bra mentalt. Och det är att jag isolerar mig. Och det känns som att det var det jag gjorde i början på sommaren. Jag vill inte hitta på någonting. Antingen det, eller gå ut och festa och dricka alkohol och distrahera mig själv från mitt egna liv och mina tankar. Det var en jättekonstig period. Det var som att ingen egen tid var egen tid nog. Och jag blev som desperat efter att hitta ett sätt för mig att bara få må bra. Så jag reste mycket i somras.
Jag har haft så kul med de här resorna och jag är så tacksam för att jag tog mig ur mitt skal och åkte iväg på de här otroliga resorna. Men det var ändå en jobbig sommar för att samtidigt som allting fantastiskt hände i mitt liv så splittrades min familj det här året. Vilket har varit skitjobbigt. Och det här är första gången jag pratar om det, så att för mig är det jätteläskigt för att det känns så privat. Jag pratar aldrig om min familj eller det jag väljer att inte dela med mig av på sociala medier. Ni får ju se det allra mesta, men det är vissa saker som jag vill hålla privat och det här är en sån sak. Men det känns ändå inte helt ärligt att inte prata om det när det har varit en så stor del av det här året. Och jag tror att det är många som kan relatera till att vara barn till föräldrar som separerar och hur tufft det faktiskt är. Och för mig har det varit jättespeciellt för att jag är vuxen och det finns jättemycket som jag förstår och kan greppa, men det är som att det finns känslor i mig som fortfarande är från ett barns perspektiv. För att i end of the day så är jag fortfarande barn till mina föräldrar och har 2 helt olika relationer till båda mina föräldrar. Och ha ledsna föräldrar är en mardröm, helt ärligt. Så när sommaren var tung, jag höll väldigt mycket för mig själv. Jag pratade inte med någon om det här för att jag tyckte det var för jobbigt och jag ville inte ha frågor, jag ville inte, kändes privat bara, och det gjorde att jag isolerade mig ännu mer. Jag har liksom inget behov av att vara runt folk. Så därför har jag blivit helt besatt av att göra alla de här sakerna som jag vet skyddar min energi. Jag går inte på några dejter. Jag träffar alldeles för få vänner. Det var en dålig spiral så här i backspegeln. Jag borde nog ha pratat med någon. Men istället så försökte jag fixa mig själv, vilket är så svårt. För att det enda sättet jag visste var att antingen isolera mig och hålla mig så borta från all typ av drama som kan vara ytterligare drama i mitt liv. Eller så gick jag och festade och gick på festivaler och försökte låtsas som att saker inte var så tungt som det var. Och det funkar i stunden, men det var absolut ingen lösning. Och sen så blev det höst och jag försökte hitta tillbaka till rutiner så som jag gör varje höst. Jag försökte göra saker som fick mig att må bra, umgås med vänner som gjorde mig trygg. Men jag minns att denna hösten var jag så trött. Jag tror aldrig jag varit så trött i hela mitt liv. Vilket var så konstigt för att jag tog hand om mig själv. Jag sov och jag åt och jag rörde på mig och jag tog min egen tid. Men det var som att emotionellt var jag så trött. Och jag kom inte ifrån känslan av att vara trött. Så att jag bokade en resa till Bali. För jag kände att jag behöver komma till värmen. Jag behöver plaska i havet, surfa, komma bort och bara hitta tillbaka den här gnistan som jag började året med. Så jag, Amanda och Viktor åker med La Pong till Bali och vi har de bästa 3 veckorna där. Det är en så magisk plats och surfingen är otrolig. Efter 3 veckor när jag äntligen började känna att jag kommer tillbaka, min energi är tillbaka, min livsglädje är tillbaka, så får jag ett samtal klockan 6 på morgonen, mitt i natten i Sverige, där min mamma berättar att min morfar har gått bort. Som gjorde mig jätteemotionell och jag har känt mig ledsen. Så nu ska jag isolera mig lite här uppe på mitt rum. Och för mig var min morfar min bästa vän.
Och jag och mina syskon fick äran att växa upp med båda våra morföräldrar i samma hus. Så att de var de som uppfostrade oss. Vi umgicks med dem varje dag. De var mer föräldrar än vad mina föräldrar var många gånger. För att de var alltid där. Och jag är den jag är. Mycket tack vare min morfar och allt han har gjort för mig. Så att förlora honom var och är... Det är ett hjärtekross jag aldrig kommer komma över. Men eftersom min morfar var den han var för mig så ville jag så bra jag visste hur hylla honom för allt han har varit för mig och mina syskon. Så när vi kom hem från Bali så åkte jag till Göteborg för att vara med min familj. Och vi höll en begravning för min otroliga morfar. Och jag bestämde mig för att hålla ett tal på hans begravning. För att förklara vem han var för mig. Ni som vet och känner mig, ni vet att prata framför människor och att hålla tal är det värsta jag vet. Men det kändes så viktigt att göra det här. Jag är så stolt över att jag litade på mig själv och att jag vågade göra det. För att jag vet att jag hade ångrat mig om jag inte gjorde det. Men den här hösten var en period av att försöka hitta tröst. Och att finnas där för min familj och trösta min mamma och mina syskon och min mormor. Jag ska förklara det, men allting som det här året har tagit med sig och allting jag har varit med om det här året har gjort att det känns som att för första gången i hela mitt liv så känner jag att jag är vuxen. Och jag har alltid varit sån som sagt att gud, min ålder säger att jag är vuxen men jag känner mig inte vuxen. Jag känner mig som en tonåring för alltid. Och jag typ skrattar åt idén av att jag skulle vara en vuxen person. Och det finns någonting så empowering i att det är som att jag vet att jag klarar mig. Och jag klarar mig själv. Och det finns ingenting som jag inte tar mig igenom. Och som jag faktiskt växer mig starkare av. Men nu när jag har haft 3 månader i New York av att få distans till allting. Och prioritera mig själv. Så att jag kan vara den bästa versionen av mig själv. Så att jag kan finnas där för dem jag vill finnas där för. Jag har ju alltid haft en dröm om att flytta till New York. Ska vi flytta till New York? Hade du velat bo grannar med mig kanske? Jag har helt glömt att berätta för er. Men jag har en lägenhet i New York. Söndagens video är sista videon från Sverige. Sen bor vi i New York. Jag är så taggad. Jag är så taggad. Jag är så fucking taggad. Jag är här. Oh my god. Okej hörni, välkomna till New York. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Jag kommer börja gråta nu. Alltså jag är så lycklig och så tacksam. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag har liksom gått runt på de här gatorna och känt mig så fylld med pirr och glädje och tacksamhet. Och att jag är precis där jag ska vara. I love you, yeah.
här året har varit en berg- och dalbana igen. Det känns som jag sa det förra året och året innan, året innan och året innan. Men jag inser att det är vad livet är. Det är highs and det är lows, men vi lär oss så mycket på vägen. Så det jag lärt mig 2022, det är att vi måste komma ihåg att säga till dem vi älskar vad de betyder för oss medan vi kan. Du måste läka dig själv innan du försöker läka någon annan. Självkärlek är den viktigaste kärleken. Människor kan bara älska så djupt, så som de älskar sig själva. Vi kan inte kontrollera allt som händer oss här i livet, men vi kan kontrollera hur vi tacklar det. Det finns stunder som kommer kännas så orättvist. Stunder där man tänker, varför händer det här mig? Och vi måste komma ihåg att det händer för att det är någonting du behöver lära dig. Det finns ingenting som har hänt mig som inte jag ser tillbaka på och ser så tydligt varför jag behövde gå igenom det jag gick igenom. Men det är svårt att komma ihåg när man är i det. Så jag vill bara påminna er om det. För det var någonting jag lärde mig det här året. Och det är så tydligt nu när jag ser tillbaka på det. Jag ser så mycket fram emot allting som vi har framför oss det här året. Och jag ska ta med er på allt. Allt. Mina vänner ska få barn. Min bror ska gifta sig. Vi har så mycket spännande som händer det här året. Och jag har fjärilar i magen. Tack så mycket för det här året och all kärlek och support som ni har gett mig. Ingenting av det här hade varit möjligt om inte ni visar mig all den kärlek som ni gör. Och jag är så tacksam. Tack för 2022. Och jag hoppas ni är taggade för 2023.